oförskyllda god vardag, men alla andra får varann. Varför ska det vara så? Varför drabbas just vi två när alla andra får varann? Om jag blott vågade fria skulle du nog ge ditt ja. Men lyckan får vänta tills jag repat mod en dag. Ja, på bröllop brukar gå, men får sitta och se på hur alla andra får korrespondent.